Välkomna ska ni vara till Sportstudion. Ja, men jag tar över här nu. Varmt välkomna ska ni vara till vår YouTube-kanal Sportstudion för dig som älskar sport. Nej, men vänta här, nu måste man älska sport för att följa den här YouTube-kanalen. Alltså, man behöver väl inte älska sport, men vi älskar ju sport, så att det kommer vara en hel del sport på den här YouTube-kanalen Sportstudion. Ja, men det skulle vara en del nöjesproduktioner också. Ja, men... Kul och roligt innehåll. Ja, men alltså, vad gör vi i YouTube-kanalen Sportstudion? Vi gör bland annat det här. Stämmer det att Niklas Wikegård kallade dig för mjukost? Svenska Spels nya talkshow, veckans agenda. Vi signalerar att vi är slutspelsredo. Det finns många höjdpunkter att komma tillbaka till. AIK är tråkiga. Det är en tråkig fotboll. Svenska framgångar i VM. Han är ju för fan, han är ju dummare än vad jag är. Det här är landslagsnivå. Jag och Dennis brukar ha lite yoga innan. Åh, andas ut. Varje vecka publicerar vi nya reportage, sportnyheter men kanske framförallt studios med gäster och experter som ger det mesta och det bästa från sportens värld. Vi kommer fortsätta köra Studio Oddset Hockey där vi kommer baka 3 kronor, SHL, Hockeyallsvenskan, ja, you name it. Och så veckans agenda, talkshowen där vi bevakar all sport. Men i fotbollsrådet, där är det högt i tak vad gäller allt inom fotbollens underbara värld. Och massa extra material bakom kulisserna, bloopers, mycket från Figge så ni får ett gott skratt också. Bra, det är inte dåligt gissat för mig alltså. Så in på YouTube Sportstudion, tryck på prenumerera-knappen, gilla och kommentera så missar ni ingenting från oss här i Sportstudion. Välkommen!